Hej alla! Hej. Ulrika Dagård heter jag och jag jobbar på Gislaveds kommun och jag ska alldeles strax berätta lite mer om Gislaved också. Jag jobbar som projektledare för vår medborgardialog i kommunen och jag jobbar även med kvalitetsfrågor och med synpunktsklagomålshantering och utredningar i övrigt då. Och jag ska lite kort berätta om vårt projekt Medborgardialog som har pågått från hösten 2011 och som ska pågå fram till december 2013. Och det jag framför allt ska fokusera på, eftersom vi är för nätverk här för planfrågor, det är vår kartverkstad som vi jobbade med i mars förra året då. Men Gislaved då, det är en kommun. 28 000 invånare cirka, ligger i Jönköpings län i västra Småland. Det finns 8 tätorter och Gislaved är den största som är cirka 10 000 invånare i Gislaveds tätort. Så att det som är lite speciellt då med kommunen är att det finns egentligen ingen stor central tätort utan de andra tätorterna är också ganska stora. Så det är en liten utmaning att jobba med så många tätorter, speciellt i planeringsfrågor då. Och det som kännetecknar Gislaved är att det är skogar och många sjöar. Vi har över 150 sjöar i kommunen och det finns ett rikt friluftsliv. Jag vet inte om ni har varit på nationalparken Stora Mosse. Det är som fjällvärlden fast mitt i Småland då. Och så har vi södra Sveriges största skidanläggning som heter Isaberg. Och detta är en vy, nu är det inte en vintervy men jag tänkte det behövdes inte just nu, utan det här är en bild uppe från Isaberg då. Så det är en väldigt fin kommun på det sättet om man gillar friluftsliv och så. Bakgrunden då till det här projektet Medborgardialog som vi jobbar med då i kommunen och som jag är projektledare för, det var att kommunen har ju deltagit i KKIK, kommunernas kvalitet i korthet. Och det är ju det här jämförelseprojektet där man tittar på man mäter ju helt enkelt vilken kvalitet kommunen har på sin service och sina tjänster. Och nu senast så tror jag över 190 kommuner var med. Resultatet kom ju den 17 januari för 2012 då. Och där så tittade man ju även på medborgarnas uppfattning om hur de kan vara med och påverka och utöva inflytande i kommunen. Och där tyckte vi att vi låg lågt. Det fanns alla anledning att förbättra. Vi var inte katastrofalt dåliga, men vi kände att det här behöver vi förbättra. Att kommuninvånarna kan vara med och påverka och utöva inflytande på den demokratiska processen i kommunen då. Och sen så är vi med sedan 2011, våren där, SKLs nätverk för medborgardialog, för förtroendevalda och tjänstemän. Och upprinnelsen till hela projektet var den 10 maj 2011, då beslöt kommunfullmäktige i Gislaveds kommun att tillsätta en demokratiberedning då. 11 fullmäktigeledamöter som representerar samtliga partier som sitter i fullmäktige då, som ska styra det här arbetet och det har de ju gjort och gör fortfarande för beredningen ska ju sitta kvar ända till december 2013 då. Och så här ser organisationen ut. Det är ju KF som är det högst styrande organet. De har ju tillsatt demokratiberedningen. 11 ledamöter, 9 ersättare, samtliga politiska partier som jag sa. Och så processledare, samordnare, projektledare. Det är väl jag då i allt i ett där. Och som externt stöd har vi ju SKL, enheten för demokrati och styrning som vi är på här idag nu. Och sen har vi olika referensgrupper som vi har jobbat med hela tiden. Partigrupper, kommunstyrelsen, nämndspresidier, etc. etc. Så har själva arbetet och organisationen varit uppbyggd kring det här projektet då. Och här har vi demokratiberedningen då. Politikerna som är styrgrupp och som jag jobbar mycket med. Och det har varit ett stort nöje och det har fungerat hittills väldigt, väldigt smidigt. De har varit väldigt bra att arbeta med. Och vi har haft väldigt kul. Så här har jag tänkte jag skulle visa tidsplanen lite snabbt för 2012 och 2013, vad vi har gjort och kommer att göra. Och vi har faktiskt hunnit med ganska mycket, ser jag, när man tittar på det så här och sammanställer det så här. Vi började året 2012 med mycket marknadsföring, både externt och internt. Dels är det ju viktigt när man jobbar med medborgardialog
att folk vet om att det finns möjlighet att vara med och påverka och utöva inflytande. Annars är det ju ganska meningslöst. Dessutom, så något som jag har märkt, så har det interna arbetet varit minst lika viktigt, att man talar om för organisationen att nu jobbar vi med detta. Det här finns, och det finns fördelar som vi alla tillsammans kan uppnå om vi jobbar systematiskt med detta. Så jag har jobbat väldigt mycket internt också gentemot nämnder, förvaltningar och så. I mars genomförde vi sedan en kartverkstad, det är den jag ska gå lite närmare in på, som handlar om att vi fick in underlag till vår gång- och cykelvägsplan i kommunen. I maj jobbade vi med något som heter idéverkstäder. Och i oktober hade vi stora demokratidagar i kommunen. Då bjöd vi in Alexandra Pascalido till exempel till kommunhuset. Och så bjöd vi in folk till en dag om mänskliga rättigheter, demokratifrågor, barn och ungdomars möjlighet till inflytande. Och vi hade även ett open space där vi jobbade med 650 gymnasieelever. Och de fick tycka till om vad de vill ändra på i Gislaveds kommun då. I november hade vi en dialogaktivitet om en lekplats. Och sen har vi sammanställt alla de här erfarenheterna i en handbok för medborgardialog som är ute på remiss nu. Och den är till för helt enkelt att nämnder och förvaltningar sedan framöver systematiskt ska börja arbeta med medborgardialog. Så att vi inför det som en del i hela processen, i beslutsprocessen i kommunen då. Under 2013 så ska vi implementera metodhandboken och det här arbetssättet med medborgardialog. Vi ska även genomföra ett demokratitorg, möten mellan ungdomar och politiker. Vi ska ha 4 träffar. Och sen ska vi ha en dialogaktivitet nu nästa vecka om en fritidsgård. Och sommaren 2013 så ska vi jobba med feriepraktikanter, det vill säga ungdomar mellan 13 och 17 år, som ska vara med och ta fram underlag till hur vi kan fortsätta med ungdomsinflytande i kommunen. Och de ska jobba med utgångspunkt från barnkonventionen. Kartverkstan då. Som handlar helt enkelt om att vi tog in underlag till gång- och cykelvägsplanen i kommunen som inte är antagen än. Men detta var annonsen som vi hade i tidningen. Och då bjöd vi in personer över 65 år till torghuset i Smålandsstena heter det. Det är en samlingslokal helt enkelt. Och då fick pensionärer över 65 år. Alla behöver ju inte vara pensionärer, men det var folk som var över 65, fick komma dit en eftermiddag och besvara en webbenkät. De fick helt enkelt fylla i en karta hur de rör sig i samhället Smålandsstena, vad de upplever för hot, faror, vad de tyckte om trafikmiljön, och fokus fanns ju på gång- och cykelvägarna. Sen så står det ju här också framtida äldreomsorgen, och då tog vi tillfället i akt, för då höll socialförvaltningen även på att ta fram underlag till sin strategi för äldreomsorgen, och då slog vi ihop de 2 aktiviteterna. Så det är därför det står om äldreomsorgen också. De fyllde inte in någon karta om äldreomsorgen. Och här har vi bilder då från kartverkstaden. Och det här var från den eftermiddagen i Smålandsstena då, när pensionärerna kom och fyllde i och besvarade enkäten. Och här är vi politiker och handledare från kommunen, tjänstemän från kommunen som jobbade som handledare då. Det var ju inte bara pensionärer som under en eftermiddag fick komma och besvara den här webbenkäten då, utan vi var även ute på mellanstadiet. Vi var i årskurs 5 och 6 på de här 2 mellanstadieskolorna som finns på den här orten. Och de fick ju också fylla i och besvara enkäten då. De fick fylla i en karta hur de rör sig i samhället, vilka hot och risker och vad de skulle vilja förbättra och så. Politiker och tjänstemän arbetade som handledare och vi hade utbildningar en eller 2 gånger innan vi åkte ut och jobbade med det här. För att när vi var på mellanstadiet då satt vi ju med varje elev. Så det tog cirka 20 minuter att fylla i den här enkäten. För det var ganska arbetskrävande att göra det. Vissa var jätteduktiga och kunde direkt röra sig en karta. Och förstå hur man förflyttade sig och så. Medan andra kunde det inte alls. Så det var väldigt olika faktiskt. Så det var väldigt arbetskrävande. Så att på måndagen så satt vi med pensionärerna då som fick komma dit en eftermiddag. Och sen resten av veckan var vi ute på mellanstadiet då. Och det var 33 personer över 65 år som besvarade enkäten och 163 mellanstadieelever samt förskollärare då. Och detta blev ett underlag till gång- och cykelvägsplanen. Och återkoppling hade vi i maj
månad, detta var i mars, då var vi tillbaka i mellanstadiet och berättade hur vi hade gjort och hur resultatet blev. Det som är lite svårt här, det här var ju en konsultation som Anders pratade om. Det var ju liksom egentligen ingen dialog och själva planen är inte antagen än. Så det kommer ju vara väldigt svårt för de här eleverna att kunna koppla de synpunkter de har lämnat till ett resultat. För även om de vill ha ett övergångsställe så kanske det inte blir det just då. Så detta är ju ett problem. Men vi har försökt göra så gott vi har kunnat där med återkopplingen i alla fall. Och det är pensionärerna som var över som besvarade kartverkstaden eller webbenkäten då också. De försökte vi mejla ut resultatet. Vi sammanställde det i en rapport också. Så här ser ju gång- och cykelvägsplanen ut just nu då. Den är inte antagen än. Men det är ju alltså en GC-plan och det är ett underlag till ÖP och det följer det traditionella PBL-förfarandet. Det är en arbetsgrupp med tjänstemän från tekniska förvaltningen, bygg och miljö och kommunstyrelsen som har jobbat med den här då. Och det är Maria och jag som har varit jobbat. Maria jobbar som handläggare på kommunstyrelsen. Det var vi som genomförde den här kartverkstaden och tog in det här underlaget då. Och sen så när de tog fram förslaget till GC-plan så presenterade det för planeringssamrådet. Det är ju ett samråd med tjänstemän och politiker, företrädesvis från kommunstyrelsen. Och sen har det varit ute på ett internt samråd och har hela gång- och cykelvägsplanen från den 15 oktober till den 31 december. Och sen är den ute på externt samråd nu. Det ska vara en ny samrådsredogörelse och sen ska planen antas av KF. Och sen ska den KF uppdra åt KS att anta åtgärdsplanen då. Fördelen med medborgardialog som vi har hört då, både från politiker och tjänstemän som har jobbat med den här planen, det är att det har varit ett bättre underlag för tjänstemän. Tyvärr har det ju bara blivit orten Smålandsstena då i hela Gislaveds kommun, men det var ju omöjligt att genomföra den här kartverkstaden med de resurser som vi hade, även om man gärna hade tagit alla orter, men då hade det fått vara ett projekt i sig då. Så att vi får väl ändå vara glada för att vi har kunnat penetrera orten Smålandsstena då. Invånarnas behov har tydliggjorts och det har blivit ett tydligt underlag för politiken och det har de sagt. De har varit väldigt nöjda med att de har fått in det här underlaget från mellanstadieeleverna och de här personerna över 65 år. Och planen har känts som att den har blivit djupare förankrad både internt och externt då. Det jag tänkte berätta det är ju den här aktiviteten som vi framförallt har jobbat med kartverkstaden till planärendet, till GC-planen. Men vi hade även en idéverkstad i maj månad då och då gick vi ut och frågade kommuninvånarna helt enkelt vilka områden vill ni vara med och föra dialog och vara med och påverka, vilka områden i den kommunala verksamheten. Vi frågade också på vilket sätt de vill vara med och påverka och föra dialog. Och här är bilder från de här idéverkstäderna. Vi hade öppna möten på tre orter i kommunen. Vi var ute i tre skolklasser, två gymnasieklasser och en sjunde klass. Och förutom de här mötena hade vi också en webbenkät där man kunde svara på samma frågor. Och sammanlagt deltog 221 personer. Och det som jag framförallt vill visa med det här är att om vi tittar på resultatet av vad folk, deltagarna här, vill vara med och påverka och föra dialog kring, så är detta inte konstigt. Så här brukar det alltid bli skola, utbildning, äldreomsorg. Detta är liksom klassiska områden. Jag tror om man frågar alla invånare, alla svenska kommuner, får du det nog så här? Jag kan inte tänka mig något annat. Men sen om man tittar så är det mycket samhällsplanering. Vägar, gångbanor och cykelväg, samhällsplanering, utveckla centrum, Gislaved, natur, miljö, närmiljö. Så människor är ju intresserade av planfrågor. Absolut. Och sen likadant, det som man framförallt i Gislaved, i alla fall de här deltagarna, på vilket sätt man då vill vara med och föra dialog kring. Det handlar om att vara med då och svara på en webbenkät. Nu tror jag att vi fick det här resultatet bara för att folk besvarade en webbenkät och det tycker man ju ofta är smidigt. Så man styr ju folk genom den metoden man använder, så styr man ju in folk på det sättet. Men även dialogmöten, fokusgrupp, enkäter, forum på internet och i grupp med politiker då. Och detta var ju också en form av konsultation. Här rådfrågade vi ju helt enkelt medborgarna på vilket sätt, vilka områden vill ni vara med och påverka
och på vilket sätt vill ni föra dialog? Men här hade vi faktiskt Lekplats Södergård. Det gjorde vi nu i november 2012. Så det handlar faktiskt om rent beslutande. Här överlämnar vi beslutande rätten till kommuninvånarna. Det handlar om en lekplats på ett område i Gislaveds kommun, i Gislaveds tätort. Det fanns alternativ 1 och 2 där lekplatsen skulle byggas. Det var redan beslutat att det fanns pengar avsatta till en lekplats. Men det var frågan om var skulle den ligga. Och då genomförde vi en omröstning bland boende i området här. Då skickade vi ut till 376 personer en webbenkät. Vi skickade ut att nu kan du gå in på nätet och rösta om du vill då. Och vi hade även en dialogträff i scoutstugan. Det är en scoutstuga som ligger i det här området. Att kunde man inte rösta via nätet så kunde man komma ner till scoutstugan och diskutera med oss och rösta där också. Och det var ju, fanns ju två alternativ då. Och vi fick in 220 svar. Och alternativ 2 fick flest röster, 57% då, 125 stycken. Och just nu håller den på att byggas där lekplatsen. Så det här är ett väldigt så här positivt exempel. Och vi fick ju väldigt bra cred för detta. Folk tyckte det var jättekul att kunna vara med. Och det som var bra här, det var ju liksom inte så att ska det bli en lekplats eller inte. För det fanns ju redan pengar och avsatta för detta. Men här fick man ju i alla fall vara med och bestämma om var ska den ligga. Så det tyckte vi blev jättebra, hela den aktiviteten. Och det är här, det ser ju ganska intetsägande ut, men det är här den håller på att byggas nu. Och vi tänkte faktiskt nu i efterhand sätta upp en skylt också. Att genom medborgardialog i Gislaveds kommun har den här lekplatsen, eller boende i området, röstat fram att lekplatsen ska ligga här. Faktiskt. Ni vet sådana EU-skyltar man kan se, kanske inte så mycket i Sverige, men man ser dem i Östeuropa ganska mycket. Något liknande tänkte vi att det kan man lika, alltså jobbar man med det, vad kostar det att sätta upp en skylt? Det är ändå kul, och sprider man det på flera sätt. Så. Och så här ser handboken för medborgardialog ut som är ute på remiss nu. Och den ska antas då. Jag tänkte jag skulle visa här nu om tekniken funkar. Nu finns ju allt det här, vi kan ju använda det här materialet. Det är ju över 200 personer som har svarat på detta. Så nu ligger detta sparat i vår GIS-karta som ett lager där då. Och det kan man gå in och titta på och sen använda i flerans sammanhang. Det här är alltså personer över 65 år som har svarat på, de har kommit med förslag. Och då ligger ju det som stjärna där. Och så kan man läsa här, till exempel om man trycker på den här, kan man trycka på den här stjärnan. Så står jag, här finns en avsmalning för att begränsa hastigheten. Men vem ska lämna företräde? Vad var tydligare regler? Så folk har alltså kunnat lämna förslag och idéer. Det finns även inskrivet här och så kan man se exakta platsen. Och detta finns ju inte bara tillgång i cykelvägsplanen nu. Man kan ju ha detta till underlag till all planering i Smålandsstena sen framöver. Så vem som helst som har tillgång till GIS i kommunen här nu. Och det ligger på vår publika del också. Kan gå in och titta och jobba med detta då. Tjänstemän då naturligtvis. Så det har varit jättebra. Ja, tack för mig. Tack för er tid.